Ja, hejsan. Ett viktigt meddelande. Idag har vi onsdagen den 20/4/2022. Nu är jag riktigt jävla ledsen och förbannad. Alltså så här, vad händer inom YouTube när de stänger av både den ena efter den andra? Och nu är det Svexit TV, Christer på Svexit TV som tydligen har blivit avstängd. Jag är inte helt 100% säker ännu, men det verkar så. Och det gör mig jävligt upprörd och förbannad. Och jag säger bara det. Nu säger jag precis som den där kommendoran Magdalena Andersson om Morgan Johansson. Undrar om inte vilka det är som ligger bakom det. Nu ska vi vända på varenda förbannade jävla sten för att ta reda på vilka och varför vilka som ligger bakom detta. Om vi ska söka dem ända in i långvården, så ska vi fan med ha tag på de jävlarna som har ställt till det här för Svexit TV och Christer. Han som har jobbat så hårt för att skänka pengar till fattiga både i Sverige och i där han bor utomlands i Filippinerna. Inte ens där skulle de komma på tanken att göra en sån grej mot Svexit TV, Christer där. Och vi vet ju hur det gick för Svexit TV. Fy fan, säger jag på ren svenska. Det här, vänta bara. Vi ska gå till botten med det här. Alla som blir orättvist behandlade på olika sätt, de som gör så mot oss, de ska ta med fan få smaka tillbaka. Vänta bara, säger jag. Vänta bara. Jag säger bara, nu är jag riktigt arg som han på Riks. Jag är både arg och upprörd. Jag säger så här. Jag har mina tankar. Vem är det som har gått ut och hela tiden provocerat oss där ute på nätet när vi har gjort våra program? Vem är det? Och så sen finns det de där som hatar oss. De pratar om att man inte ska hata, men de är väl de som hatar mest. Ta med tusan. Jag säger som Christer säger. Jag kan inte gå och spela golf om jag blir avstängd. Men jag kan väl ägna mig åt något helt annat. Jag kan byta plattformen. Men nu gäller det Christer i första hand. Och mina misstankar lutar faktiskt åt den här Kirna-pojken. Men nu råkar vi faktiskt veta vem han är. Så nu ska jag tala om för dig, Kirna pojken. Om du ligger bakom det här eller någon annan hatar det där på nätet, så ska ni veta att snart är ni fast. Och då fan ta er alltså. Vänta bara. Det är bara den sista gången ni som har stängt av Christer på det här sättet. Det var nog sista gången ni gjorde det. För det ska nog jävla namnas vida den dagen när den kommer, för vi vet vilken är. Och vi ska ta reda på alla som är ute på nätet som håller på och anmäler folk både till höger och vänster. Det kommer en dag. Och jag säger bara till er som gör så här: brinn i helvetet för fan. Det här var det sämsta jag tänkt på. Det var likadant med Svebb-TV. Och andra som ni har stängt av på YouTube. Men ni ska fan med darra i knävecken. Ja, det lovar jag er. För nu, jag är jävligt förbannad på det här sättet att bete sig. Alltså YouTube. Hur kan regeringen tillåta att de stänger av folk som vill säga sitt?
Var är yttrandefriheten? Det finns fan ingen yttrandefrihet i Sverige. Och det är väl inte YouTube som ska stå för att bestämma yttrandefriheten här. Ja, som sagt. Ni hör att jag är upprörd. Jag har gått igång nu. Och det här borde göra mig både ledsen och förbannad. Men vänta bara, vi ska komma på andras knep. Hur vi ska få ut våra budskap. Det finns andra plattformar. Så kan ni YouTube stå där då. Jag säger så här. Jag är väldigt tacksam för StreamYard. Väldigt. Det är det bästa som finns. Det är jättebra. Toppen. Jag ska gärna betala för det och vara med där. För min tid går snart ut där. Men sen ska jag betala för det. Det är toppen. Så får jag väl lägga upp det någon annanstans. Men vi får väl se vad som händer. Men det här var bara en varning. Till de som, och den som har ställt till det här. Och springer ben av sig för att stänga av folk till höger och vänster. Skynda er och göm er för helvete om ni ska klara er i fortsättningen. Jag tycker så i alla fall. Sen får ni göra vad fan ni vill. Men ni kommer få ångra det ni gör. Var så säker. Tack för att ni tittar. Prenumerera. Det är gratis. Och tryck på klockan så får ni nya anvisningar. Men vi ses kanske på en annan kanal så småningom. Jag vet att det är saker på gång. Ha det bra.